Hej! Ja, jag har varit på en inspirationsmöte. Supernöjd, taggad. Det var jättekul. Och jag skannade mig. Det var jättehäftigt för att det var så att för 3 månader sedan så hade jag 34 000 i sådana här skanningspoäng eller vad man säger. Och det handlar om näringsupptag då liksom så här. Så det var inte ens, ja, godkänt knappt. Och nu när jag skannade mig 3 månader senare, när jag ätit tillskotten, näringstillskotten och allt det här, då hade jag 42 000. Och det är ju liksom grymt, så jag är jättestolt över mig själv. Ja, och sen så skulle jag nu efteråt dra till Grönan och dansa, tänkte jag. Ni vet hur jag är, dansloppan här. Men då hade de ju stängt för entrén. Ja, men ja, jag fortsätter. Jag sparkar mig helt enkelt hem. Det är inte hela världen. Jag är så nöjd ändå. Det är sånt som händer liksom här i livet. Ja. Och nu så ska jag gå över ett övergångsställe här. Ja. Fullt med grejer som händer. Oj. Så att det här är Vlogg-Karo som är ute på äventyr. På Djurgården faktiskt. Mm. Så det är därför kvaliteten på filmen inte är så jättebra. För den är mörk, den är ljus. Den, ja, det kommer lite olika nyanser helt enkelt. Ja. Jag fortsätter min lilla resa. Ni fortsätter att göra det ni gör på en onsdag. Hoppas att ni känner er lika taggade som jag för framtiden. Och vill ni veta hur man kan göra för att jobba sig framåt i livet? Kanske inte nu på en gång, men framöver. Hitta ett sätt, en business som verkligen håller och som kan ge dig stora framgångar. Ja, då vet ju ni vad ni ska göra. Ni bara kontakta mig helt enkelt, så löser jag det åt er. Men det enda ni måste göra, det är att göra jobbet. Okej, puss och kram. Ha det bra.